Colar. Jag ska ha en bil bara. Alltså det puggar så mycket när man landar mot ett tak, alltså vägg typ. Nu landade det långt bort ifrån honom, nu laggar det ju knappt. Lite lagg bara, men all jävla loot måste. Fan, gerad redan. Ja. Fan, silence var pickan, sen är man ju gerad, eller hur? 15 buler. Det är 15 kills, eller? Nej, det är fan inte den här HS, eller döda inte. Smattrar i stan redan, kan jag säga. Där borta. Det skjuts inte i stan, ja. Okej. Okay. Vet vad. Ja, nej, nej. Oj, jävlar. Vet jag, ja. Nu. Helvete vad det öste där inne. Alltså jag tycker fan typ inte om att spana i mitten av allting. Även fast det typ har gått bäst för oss när vi har spanat i mitten. Varenda gång typ. Abe. Jag vet inte, jag, alltså när... Ja, när spelet, alltså, precis release-dagen där, då, alltså jag hittade den så många gånger, jag hittade den varje liv typ, när jag och Edwin körde. Jag hade den typ 5 gånger i rad direkt vid spawn, men sen efter det så har jag inte sett den förrän nu, det här är första gången jag ser den på marken. Och någon gång jag tog den. Victor och jag hittade den samtidigt, och så tog jag ammo och han tog pickan och bara, nej, nu ska du ta det. Jaha. Ja. En gaussmask då. Bra ös in i stan, kan jag säga det. Vad satt jag inte på? Ja. Ser det mer åt sidorna och mindre upp och ner här? Jag vet inte. Marco, ser det, alltså ser det bredare ut här just nu eller? Nej. Jag vet inte vad det gör. Nej, jag ser inte heller. Skjuts. Fan där borta. Jag har inte fått någon kill än. I betan körde jag typ ett solo game, tog 10 kills och dog. Sen körde jag inte någon mer solo game. Bauma. Thank you.
Såg du det där HS-et eller? Jag drog han i bilen. Bilen bara körde vidare. Han skulle ju på droppen. Det blev ingen dropp på honom, gubben. Det var HS. Han får sitta där. Får han. Pappa ska droppa. Nu är det close här. Här var nog den bilen jag tog. Fan. Har vi tagit den redan? Han hade ingen fucking luck. Vad fan gör folk alltså? Någon som har AK-mag eller? Han hade inte någon. Fan, dödade han i bilen? Alltså, ja, det måste ha varit någon som drog med looten, men fan. Jävla fitta. Man vill ju ha en dacka, det vill man. Ljuskörning här. Lite fläktbil. Åh! Tankad, let's go. För nästa dropp då. Det här är ju så fucking dumt igen. Vad sa du? Va? Wait. Shame for the spray. Macko GT. Geting. Geting Macko är här. Sticker direkt. Ja.
Ja.
Back on the road again alltså. On the road again. I just can't wait to get on the road again. We're the best of friends. Vad fan är han då? Det. Jag har inte hittat någon efter. Alltså jag har dragit på loots och allting. Jag var för sen på den här. Jag måste ju vara här uppe. Det är inte så att jag sitter och campar direkt. Alltså han borde ju vara här någonstans för fan. Va? Man kan inte ha kommit långt om man lämnar bilen för fan. Farsan racer omkring här. Så var det där valet. Mangolassi. Nej det... Oj jävlar, där var den. Don't drink and drive, Marco. Nej du, jag vände upp och ner på bilen, surfade på taket, typ en bra jävla. Skit, jo. Ja. Ja. Rätt gott. Wow, fan jag kan ju stunta här, jag behöver lite mer bensin bara. He was a girl, he was a stunt driver. Could it be anymore? Jag vet inte, jag tror du skalar den. Vänta, nu är det smatter, chilla. De här. Mycket bensin man har kvar nu alltså. Det är vanan här inne. Han får rejsa runt hans hus. Is anyone in here? Det är ställt sin bil där. Har folk inte skott om de inte har helt 100%? Rally driver, Mako, nu jävlar, nu kommer pappa här. Där har vi den, Mako. Han träffar mig inte ens, pappa drar en driften här. Är det inte en kärna i mitten då? Fan, 4x scope. Level 3 backpack, Military West. Ingen damage i den heller, Marco, för pappa körde över honom. Det är schysst. Det ser ut som att det är någon kärna här i, eller? Nej, det gör det inte. Det går inte att skära igenom. Men tog du inte den rödaste först? Den ena kändes ju fett mjuk. Pappa drog en snabb roadkill. Nu byter vi fordon här.
pappa, action är borta, gubben. Fan, här uppe alltså. Farsan har killar. Jag träffar någon jävla gång. Hur fan kan jag inte träffa någonting? Pappa droppade en snabb kill. Gjorde han. Jag failade en kill helt dock. Han är så fucking skadad. Sitter han bara av där. Han dog. Macko, det kom ner från tornet här. Han dog kan jag säga. Nej, det fick han inte. Han åkte plott. Han jag sköt på dog av någon annan dock. Jag tror vi ska ut och racea lite igen alltså. Dags att racea, gubben. Det kommer farsan här på mig. Kan fan inte racea med fel vapen framme. Nu så. Tog en snöve med Gillis ut, gubben. Han fick sitta nu. Det har varit någon här uppe, eller? Macko, här är vi nästa roadkill. Nej, kom igen nu. Upp med den, jära. Vidare. On the road again. Dragit tre roadkills här, gubben. Ah, här borta var jag förut. Det smattrade där borta. Jag drar på luten. Helvete vad det skjuts på min bil, hörru. Ja, det är ingen som ska få den här luten, det kan jag säga. Där var han fan. De teamar ju så jävla mycket de där två. Det kan jag ju säga. Helvete vad de teamade. En drog och lutade lådan och en satt på taket. Ja, de teamade järnet. Ingen av dem sköt på mig. Eller en sköt på mig. Han på taket och han vid lådan var helt öppen. Så de teamade ju. Jag såg han inte förrän där. Sköt han på? Ja, det gjorde han. Jag taggade ner mig. Du menar energy drinkers eller? Just vår helt stil. Ja. Jag hoppade ju till bilen och allting. Ja. Jag stod ju bara så här och tog ett energy drink. Vad är det? Här ska du vara. Ja.
Jag vet vad de är. Det är en snubbe här uppe ovanför kullen. Vad han hade för vapen. Alltså fan, jag hade honom. Jag såg honom inte vid lådan. Jag trodde det bara var en annan eftersom att det bara var en som sköt, men de teamade ju hjärnet. Ja. Ska vi på smällan där uppe. Ja. Nej, det är löjligt. Jag tror de teamade, för det var en som låg på lådan helt öppet från han som såg mig. Antingen det eller så... Där kom... Han sköt i min kyrkan. Fighting kan jag inte ta, jag har ingen aning var han är. Jag vill typ vända upp och ta honom här. Han måste in. Det här taket. Här borta schysst. Han måste ju... Där har vi en. Här har vi nästa för alla. Vad var det som sköt på honom då? Han som sköt på honom. Var han uppe på huset tror jag. Sex kvar. Här. Åh fy fan, vilket skott Marco. Tog första skottet där borta. Vad var den här oringen då? Vänta här upp. Har så många fighter nu. Måste ha skjutit därifrån för han blev träffad här. Han ligger. Där har vi han. Cirkeln. Här står jag bra du. Den här sänkan eller? Här har vi en till. Nästa för alla. Alltså vad gör de du möter? Cirkeln precis så han för mig. Och han tog löpet. Varför han skulle ta löpet? Han satt typ bra. Du har... Jag vet, men det är precis här ovanför. Nej, jag är... Han kom härifrån, så jag... hade jag sprungit längre så hade jag varit fucked. Över lite. Och där har vi han. De tar varandra nu. Jag har 40 sek och stod. Precis här ovanför också. Ser honom inte längre. Där har vi honom. Rätt upp. De skjuter på varandra nu. Sköt härifrån. Och här ovanför. Oh. Nice.
11 kills, va? Boop! Ja, men du, det var ju 3 roadkills! Jag var ju runt och burna, det var inte så att jag satt i ett jävla